Vi skulle kunna prova att vara lite nosiga. Genom att lära oss Silent Legion Armorn. Den kan ju benchmarka ganska bra för allihopa. Den är inte så svår att crafta. Det är lite Black Ice, Alchemy Base och hur fan var det mer jag ska kolla. Behöver jag ha perfect padding så. Star Metal. Men jag menar vad fan, jag är snart liksom 38. Om vi bara fokuserar på att levla oss där så kommer det inte ta så lång tid. Problemet är bara liksom vart vi ska gå. Plus vi har ju de här. Vi behöver, om vi skaffar en till så skulle vi kunna sätta ut så. Vilken armor har du att göra? Silent Legion. Vart sa du det? Vi måste lära oss den genom att göra det där fortet uppe i snön, du vet. Det där keepet, Black Keep. Vi gjorde det några gånger, en boss i slutet där, stor som fan. Ja. Han slår ganska långsamt men hårt. Ja. Om vi dödar, eller jag tror vi inte ens behöver döda han. Jag tror vi kan... Vi bara ta med en massa thralls då. Om de kan... Jo, jag tror de kan gå in där. Problemet är, jag vet inte hur vi... Om vi kan leva där inne. Jag vet inte hur kallt det är. Jag vet att det är riktigt kallt på bron. Minus typ 60 eller så. Men inte där inne, det kommer jag inte ihåg. Hejsan, hej, hej, hej. Gjorde jag din dag? Kan du göra Nordheimer armor? Ganska enkelt, ja. 40. Det kan vi också göra. Ja. För den är ju väldigt så kompresistent. Jo, det stämmer. Nordheimer armor kräver level 40 och du var 30. Var det 39 eller vilken level? Jag har 13% till 38. Ja, alltså två levelar. Jo. Vart gör vi dem? Jag började spela på den här servern bara för 2 dagar sedan. Men jag har spelat där spelet förut lite. Jag byggde huset idag, gjorde jag. Så nu är det över. Då är frågan vart vi ska gå. Jo.
Det är synd att vi inte kan ta oss upp i snön till templet. Vi fryser ihjäl. Djungeln då? Ja. Gorillorna tänkte ska, jag. Jag ska... Det är alternativ. Jag ser. Du ska vara snäll. Jag ska vara snäll. Ja, det måste ju vara en gång för 2021 också. Vad sa du? Det måste ju vara en gång för 2021 också. Jo. Kolla på kartan, jag är långt bort. Vad fan gör du där nere? Menar du vilken armor som är bäst i spelet, eller? Vi är på en PvE-server just nu. Bästa armor, det skulle väl vara faction armorsna, tror jag. Det skulle vara den här armen jag har uppe nu. Den ger en hel del armor value. Det är en bra tag innan vi kan skaffa den. Han har byggt någon instans. Han har byggt... Den ser ut som en jävla mardröm när man går in i den. Definera mardröm. Den är rörig. Jo. Det är som en rörig labyrint full med sådana här traps, typ spinning blades på marken som sätter sönder dig. Och det är grön dimma genom hela kartan så man ser inte ett skit. Vad är trevligt. Och det ser ut som typ labyrinten i GV2. Fast okay. Värre, mer skräckformad. Ja. Nej, vi kör inte PvP. Just nu är det bara PvE. Jag har ju den där skeleton-nyckeln. Jo. Ska jag hitta en kista och öppna det då? Du behöver två. Där. Behöver jag två nycklar? Jo, för att göra dem till en sån här greater skeleton key. Är det värt att göra det till en greater skeleton key? Jag vet inte. Jag visste inte att man kunde använda de enkla varianten. Du använder de enkla för att öppna bosskistorna. Jag kan dra upp den. Medan du är snäll. Jo.
Så vad är det för typ av labyrint? Är det en dungeon alltså? Jo, det här är en instans med en boss. Som han har gjort. Är det lika rörigt som span? Fan, inte enkelt kan jag tänka mig när du väl är här. Nej, det är det som är lite problem med han. Han testar inte ut det själv direkt så. Om man benchmarkar det efter sig själv så är det ganska jobbigt för en annan. Jo. Jag menar, vilken level är han? Han är väl 212. Nu ska vi se när jag är framme här vid kistan. Då. Vi är inte tillräckligt hög level. Så vi gjorde det där på överkurs. Ja. Jag vet inte vilken level vi måste vara för att öppna en sån kista. 75 är det för Great Skeleton Key. Så typ 60 kanske då. Mm. Farligt. Alternativ, det är om du tar emot 60-buffen. Nej. Det är lugnt. Vi har kommit så här långt, vi ska inte vika oss. Det går snabbt, det gör vi. Vi har ju vapnena före. Inte hopen eller armen däremot, men... Vi kan alltid improvisera. Är du nu vid bedrollen här? Jo. Vi kollar om det finns en till commander eller? Jag kan kolla. Om det gör det så kommer jag till dig, så tar vi han, så har vi ett full team. Fyra Stormhold som leds av en Golden Brace Commander. Mm. Vår ska vara. Bara soldiers. Hopp. Mm.
Då är frågan om vi ska till den andra campen. Vi har inte varit där än. Då måste vi ta oss till factionhallen. Ska vi kolla ut den? Men vilken camp? Den andra Cold Embrace campen, den är mindre. Kanske som den där Stormwall campen. Den är söder, i södra delen av Unnamed City. Så, actionhallen och sen bara gå dit. Skulle jag säga, eller, jo men det är nog smidigast att... Jag är i Unnamed City nu. Okej. Okay. Så har vi den svåra vägen. Söderut skulle vi. Söderut, ja. Jag vet inte om de är stora äckliga spindlar och grejer. Det här stället är mycket mer creepy nu än innan, där det bara var en öken som var allt. Jo, det är det. Den där spindeln räcker för mig. Hatar spindlar. Jo. Blå rustning, det beror på. Det finns inte direkt någon blå rustning, tror jag. Här kanske det finns en Stormhold Commander. Det är det ju också, vi är ju på Warfronten. Jo. Jag kollar det också om du vill. Det är en svans där borta. Mask. En mask? Är det inte en krokodil? En taggsvans är det. Vad är en krokodil? Jo, det ser ut som en krokodil. Vi ska ju till vänster då om vi ska kolla. Den där vill vi inte ha. Oj. Nej, spring. Den kräks. No shit. Gjorde ont på det också, va? Jo. Aj, nu är den på mig. In i Stormhold läger, säger jag. Hittar vi. Jag drar in i Stormhold läger nu. Ja. De har följer efter mig. Vart är du? Jag är in i Stormhold läger. Där är du. Det sprang någonting med en pilbåge bort över som sköt hade sig. Jo, jag väntar om de är inte på mig, tror jag. Gjorde ont den där. Träffar han fick på mig. Jag måste ju vara en commander. En Stormhold officer. Ja, den... Han kan vara på mig. Jaha, nej, de slåss mot varandra då, tror jag. Jo. Ja, officeren kan ju vara högre. Finns ju lite folk i husen också. Titta där, där har vi en blacksmith. Vi skulle vilja ha blacksmithen. Inne här, vi kanske klarar oss utan... Det är en Stormhold Captain. Ja, bägge kanske vi skulle vilja ha då. Ja. Vi gör en varsin bedroll. Jag har ju 8 stycken. Behöver ha en. Jag ser. Kan du plocka upp den där, tror jag, eller? Så. Vi skulle ju kunna göra något sneaky.
Har vi så vi kan bygga en foundation och sätta här i dörrhålet så är det bara vi fyra här inne. Det är ganska... Men nej, vänta, det kan vi inte. Vi måste ju bygga det i construction. Jag har inte det på mig. Har jag Har den idé, någonting? kolla här. Den är vänta. Man behöver sten. Jag har sten. Ge mig dem. Ja. Om det här funkar, fan vad bra i sånt fall. Vackert. Jo, det där kan gå. Så, ja. Det är värt ett försök. Man kan springa igenom det här. Vi plockar kaptenen först då. Vi antar hon har bättre vapen. Jo. Ja, jag börjar. Hörde du det där? Ja, vi dog samtidigt. Men hon är nere på 55. Och det verkar som din forge funkar. Så vi Jo. kan använda forgen nu som taming cage. Jo. Hon har ett vapen. Jag tror att hon har hamnat. Jo, jag såg det. Det gör ont också att bli träffad av den. Gör ju AOE med den. Nej, det är försenad. Jag tror inte hon går och stäger eller stäger henne nu. Nej. Jag tyckte det också. Där väntar jag på dig. You picked the wrong fight. Det är fan vad många gånger vi har dött där inne. Nej, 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 fan. Så, det är lugnt. Sådär ja. Oj. Så var jag. Perfekt. Nu ska vi hitta den där bland. Där ligger hon. Där har du henne då. Så säger Blacksmithen. Då har vi någon. En som är bra här. Så tar jag din forge. Jo. Så inte någon klagar. Visst, det kan vara bra att ha koll på repet också. Utifall det går sönder när man gör en slash home. Men du har väl en hel durability kvar på det, va? Jo. Fint. Vad heter det? Man skulle ju kunna dra in Stormhold Officern där och så sätter någon ner forgen. Jo. Så får man en officer också. Om vi kan få, jo. Jag vet vad du menar. Vi skulle kunna göra det. Det är bara svårt att få in. Då måste vi bara få in den först och sen stänga in. Så att.
Jag har en torch, så det är lugnt. Så, nu är hon klar. Får vi se vad hon har då. Mm. Den är fortfarande fin, men som sagt, det är fortfarande bättre än mycket av det vi har. Så nu har vi den här. Vi har den här då. Ja, visst ja. Vilka HP? 6 och 4. Då är alltså officern som en högre då. Kan vara. Det där var captain. Någon kallar någon för cheater. Undrar vem. Så, fint. Har vi henne där. Hon kommer ju komma till användning när vi ska ha legendary vapen. Det vill säga när vi ska ha faction grejer. Hon är färdig. Hon smälter. Shelly går på hårt mot honom. Why don't you clean your mess? Jo. Vi skulle verkligen behöva ha en smälter nu. Att halvera kostnaden på alla de här dyra ingotsen. Nu ska vi då tillbaka till campen då. Jo, jag har din jävla brödugn. Gott. Jag hörde bara hur det började gurgla. Min mace är också som trasig, ser jag. Min har typ halva kvar. Får jag vänta till typ idag också. Och det blir det snart. Där är officern, han är väldigt nära. Jo, är den här som helst. Nej, nej. Vi kan få med oss två in. Soldiern här, om det var svärdet i handen eller vapen han använder. Så är det... Stil. Nej, är det det? Jag har samma va? Har den stil? Jo, det är samma nu ser jag. Jo. Jag tror men om vi... har den här jäveln? Det märker vi nog bara när vi går på den. Jo. Så... Ja, det kommer ju bli lite kaotiskt här, men vi provar. Vi har ju bedrolls. Jo. Jag är redo att sätta ner den här. Jag slår den. Slå på den där och sen sticka in här. Så. Nej, den gick runt. De sprang runt, tror jag. Kom igen. Nej, de vill inte. Det där är... Så, oj, oj. Så där, lite. Kom igen. Kommer inte in. Det gör de fan inte. Vad dödar de då? Ja, jag vet inte. Officeren har ju resettat så. Men nu är officeren tillbaka. Jo, det är... Om det bara är officeren kvar sen så kan vi ju sänka han bara. Jo, men vi får koll på att han resettar. Det är 4 stycken, han är när de nu drar han. Han kommer tillbaka sen, tror jag.
Det är så här det ska vara. Jag kan inte se hur mycket XP det gav. 67 000. Helt okej. Men visst, det är inte så värt att farma så här. Nej, men vi vill bara få loss officen. Jo. Men jag har en idé. Ja. Jo. Vad är det då? Ska jag göra någonting med kakelugnen? Döda han. Ska jag sätta kakelugnen bakom honom? Få ner så många vi kan. Ja. Det fixar vi. Han har 6000 i HP. Vi bägge dog. Det är så jäkla mycket lik. Vi kommer snart inte kunna se han. Jag ska harvesta oss. Så. Fyrsäcken bredvid liket där. Ska vi se här. Nu försvann någon. Får vi han att stå här? Jo. Ring hämta han. Jag tror att du får hämta han, så får jag låsa, så dör jag, så spanar jag där inne. Ja, han sitter där. Han är inne. Han är inne, han är förbannad, men nu drar han nog kanske. Är du redo? Jag är död, men kör på. Den här jäken är inget skämt. Nej. Det kommer från hela hans smärta. Jo, det är bara att köra sköld. Vi ser vart du är då. Av den här leden så spanade jag i dessa. Inte så bra. Har vi tillbaka till bedrollen för sig? Jo, hon får skynda dig. Jag dog nyss. Så. Inte commander. Nej. Men hammar.
Jo. Kom igen, jag väntar på att du ska dö här. Nej, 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 fan. Nej. Han går så, han är riktigt förbannad. Han gillar inte alls det här. Nej. Herregud. Jag kör. Jag ska inte behålla mig kalma där inne, det är lönt. Jag dog. Han står fortfarande där, så det är bara... Hoppa på honom. Jag tar dina grejer här. Jag kollar om det finns något mer trevligt här omkring. Nu har vi plockat deras captain och deras officer. Som nog... Fan, ingenting. Nej, se om det finns någonting som är värre. Och deras blacksmith tog vi också. No refunds. Oh, nej, en tvåhandad hammare, det är fan inget skämt. Nej, det är bra AOE på det där. Bara soldiers än så länge. Jag ska gå upp i skogen här och kolla hos alverna. Jo, det gjorde ont att möta han. Min sköld mår inte så bra just nu. Jag skulle behöva... Han måste ha gjort mos av den. Mer eller mindre. Jag har ju för sig sköld. Jo, då kan jag ta den. 7,5 tusen. Vi har en Covenant Worker här. Vi vill ha den. Vad gör den då? Den har sett sin... det är en Carpenter. Jo, får nosa på den. Så. Det var bara en hardened steel hammer han hade. 7200 HP. Den är samma som commandern. Okej. Okay. Så då har vi alltså hittat en som är likvärdig. Sen när du är klar där, kom hit till mig.
Eller tillbaka till bedrollen sen upp i skogen. Eller har du gått AFK? Jag behöver 1% till 38. Vad för någonting du gör då? Jag ändrar om en sak på kaptenen. Du måste nog ta din bedroll, tror jag. Du måste flytta den när vi ska gå på den här. Jag kommer nu. Så är de borta. Jo, sen uppe i skogen. Du ser nog vart jag är på kartan. Då är jag på väg. Här har du hittat något du vill ha. Jo, här är den. Så att jo, den här blir värre att ta. Är du säker?
Jo. Orkar. Du väntar lite. Nej, vad väntar vi på? Jo, det där. Det kan gå, men vi då? Vi vill att vi ska sätta våra bedrolls inne här och med henne. Så alltså. Och sen en bedroll om vi smackar på båda två här inne. Bedroll. Först bedroll, sen smacka på. Nu, nu kan vi smacka på. Det gör vi det. Det är så jävla cheese. Hon dödar oss ändå. Men vi har bara en på oss. Det har vi. Istället för alla. Jo, jag blockar. Jag måste skaffa en ny sköld snart. Där så är någon ramlar ner i. Ramlade ner, tror jag. Kommer dock tillbaka efter ett tag, tror jag. Hon ligger inte här för dig heller, va? Jag ska ta bort dem här nu. Jo. Sena. Så. Dröm. Jo, dröm henne. Tror inte det är någonting mer här i alla fall. Så. Fint. Ser du någon skillnad här vad jag gjorde med officen nu snabbt? Jo, det gjorde han lite finare. Men de utseende. Han ser ut som en riktig jävel. Han är jo. Grov. Har hans, jo, han är riktigt jävla grov. Han har kvar hammaren också. Jo. Jo. Ja. Ska vi nu till den där jävla campen? Medan vi håller igång. Campen. Jo, den där Cold Embrace campen. Jo, vart var den då? Södra delen av... vad heter det? Anim City. Ja, just det. Enklast vore att dra till Faction-hallen. Då slipper vi navigera genom helvetet. Men Evin, kan vi inte bara gå tillbaka till... våra bedrooms då? För det var ju där södra stan. Jo, fast vi ska till typ sydvästra.
Du ser ingången typ där. Det kan vi göra också. Där är det då... Sticker dit. Jag vet där. Jag har 5 stycken annars, men du kan placera ner någon om du vill ha kvar din garanti. Nej. Jag trodde vi kunde break. Vad är det för något? Jo, jag trodde den här kan vi ta, men den är ju breakad redan. Så det gick inte. Ja, då ska vi till sydvästra där. Och vi ska korsa. Vi ska ut dit där vi sprang från krokodilen. Jo, det räcker bara med lite furnaces så tar man vad man vill utan problem. Vad så? Det. Oj. Där väntar han på oss, va? Jo. Nu springer vi. Oj. Fan. Vi ska gå in på insidan så. Möt någon jävla spektra. Fan vad det är. Vilken level 60 000 på döden. Den försvann. Nej fan, där har vi en sån där jävel som brinner som vi... Ser du här? Jo, det är en sån där jäkla som brinner där. Men vi behöver egentligen bara kuta förbi. Han träffar mig. Jag ser att halva ditt hopp försvann. Nu är vi på väg att springa ut igen. Skulle kunna klättra över muren kanske, men... Den ska vara här inne, sen till vänster typ. Det ser ut som någonting farligt direkt. Det är bara sådana blåa skelettmänniskor. Jo. Vi ska inte vänta tills det blir ljust. Kan vi också göra. Jag står här nere och titta. Jag kan äta och regena. Det går samma här. Fan vad mycket man äter i det här spelet. Jag ser också att jag har levlat. Jo, jag behöver 1% till för att bli 28. Jo.
Nu går jag för undan här. Där är det ljus nog, tror jag nu. Sätta ner en bedbråd snart. Kan vara borta där vid statyn, tror jag. Jo, där om. Sätt ni bedrollen här. Nu ska vi se här. Den är bara 1200. Gav en del. 7% i XP fick jag. Då hade vi en här. Sen för det var mer än vad jag trodde här. Tänket. Oj. De går på dem, okej. Okay. Vi låter dem döda dem då. Jag vet inte vad de håller på med, men... Den smälter. Vi vill ha den smältern. Var? Den är här. Ja. Så jo, du vet vad det innebär. Jo.